veckan vaknade jag när det kanske mest klyschiga ordet i världen blinkade i mitt huvud som om vore det den välkända ljusskylten Stomatol på Slussen. Ja, ungefär lika gamla som skylten måste dessa ord vara. Jag gick och grubblade på dem ett tag, vred och vände på dem och blev kanske till och med lite irriterad. Även denna morgon borstade jag mina pärlor lika noggrant som varje morgon. Tand för tand i cirkelformade rörelser som min ortodontist lärt mig under mina 2,5 år med räls i över- och underkäken. En tjej som verkligen har snygga tänder är Tyra Banks. Svarta kändisar har ovanligt fina tänder. Har ni tänkt på det? Det har i och för sig råd att lägga ner en hel del på tandvård och blekning då det som kändisar tjänar en hel del. Men låt oss återgå till var deras drömmar hamnar lite senare. Förutom Tyra Banks tänder, som i kontrast till hennes välvårdade ansikte lyser vitt mot den något mörkare huden, har vi även sångaren och musikpresidenten Ushers perfekta tänder. Chris Brown har även hans snygga tänder. Och inte minst den amerikanske presidenten Barack Obama, som precis som ovanstående kändisar har sina rötter i Afrika, har mer eller mindre strålande tänder. Tyra Banks uppmuntrar tjejer i alla åldrar att tro på sig själva och på sin skönhet. Budskapet hamnar hos tjejer som för det mesta har det ganska välställt, är vackra och har bara sig själva som hinder mot att nå sina drömmar. Under reklampauserna till Topmodel har det genom åren visats fruktansvärda klipp på hur fel vår värld är. Under ena pausen ser vi hur en liten pojke desarmerar sitt vapen, sparkar av sig soldatstövlarna och utan att röra en min klär av sig resten av militäruniformen. Vi gör pojkar av män, lyder slagorden. Nästa reklam börjar med en fantastisk insomning av en klassisk skoltavla. Men denna skoltavla är inte som våra tavlor här i Sverige. Griffeltavlan är perforerad av kulskott. Ju mer den zoomas ut, desto mer ser man av ett ödelagt och fullkomligt förstört klassrum. Reklamen lyder: förändra utsikten för miljontals barn. Många fler reklamer med budskap som världen är upp och ner och rädda ett barn följer den ena följer efter reklamen. Där den ena är värre än den andra. Hur kan kändisar ha mage att så framgångsrikt visa sig i media och ha en sådan makt som de faktiskt har, vara medvetna om livssituationen för majoriteten av barnen i Afrika och ändå inte verka bry sig? Tyra, Usher, Chris Brown, de känner alla stora summor och influerar många, unga som gamla, världen över. Orden jag vaknade med i huvudet var: alla är lika mycket värda. Men för att detta ska framgå i vår vardag behöver vi göra en gemensam insats. Du och jag är varken Tyra Banks eller Chris Brown, men ändå har vi möjlighet att rädda ett barn genom att bli fadder för ett föräldralöst barn på skolan i Uganda, eller förändra utsikten för många barn genom att ge en engångssumma. Alla kan vi bidra med något, så var med och gör en skillnad idag. Hjälp till att vända världen rätt igen.